världsårsbäst av Holm igen. Och Olsson vill inte vara sämre. Müllys knäckte mästarna i comebacken. Hejsan, de svenska hoppstjärnorna bjöd på en fantastisk kväll i Globen. Så här inleddes Christian Olsson trestegstävlingen ikväll. 17.64, världens längsta trestegshopp i år. Bara fem har hoppat längre genom tiderna inomhus. Stefan Holm säkrade segern i höjd med det här hoppet. 2.31 i fjol vann Stefan alla tävlingar inomhus. Han har börjat sammalunda den här säsongen. Susanna Kallur på bana 4 i korta häckloppet över 60 meter. Latina Golden Clark från Jamaica vinner. Susanna, fin finish. Tvåa på 8 blank. Sjua i årets världsstatistik. Kul att syster Jenny tog sig under VM-kvalgränsen med 300 delar, 8 och 12 för Jenny. Carolina Klüft, inte riktigt den rätta känslan på Globens banor. Och inte heller det riktiga lyftet. 6.41, en missräkning i årets första tävling. Carolina 4, segern till Fiona May, 20 cm längre än Klüft. Kajsa Bergqvist rev en gång på 1.97, här 2 meter igen. Och där stannar hon ikväll, 2 meter räcker för seger. Patrik Kristiansson hade goda försök på svenska rekordhöjden 5,76, men fick nöja sig med 5,66. Stefan Holm var bäst i världen före kvällens tävling med 2,36. Här förstärkte han denna position med det här hoppet. 2,37, Stefans bästa hopp i karriären. I Budapest kan han bli världsmästare för tredje gången. Tre bra försök hade han också på 2,40, Stefan Holm. Christian Olssons sista hopp. 17.64 stannar han på. Det blir inget världsrekord ikväll. Men 17.64, det är gott nog. Ja, det måste man verkligen säga. Vad reflekterar du mest över? Framförallt Stefan Holm som ju imponerar något oerhört. Och nu den nivån han är på, 2.34, 36, 37. Det är inga enskilda fullträffar, utan det är en nivå som ingen höjdhoppare har legat på 4-5 år. Vad tror du om fortsättningen då? Ja, nu är han ju så bra så att han till och med kunde stå över 34 idag. Och han hade visserligen några rivningar på vägen upp, men när han inte har dem, då är det inte fråga om utan när han tar 2.40, det kommer. Vi ska tillbaka till Globen nu. Okej, Stefan. Vad säger du om 2.37? Jag är väl rätt nöjd kan man säga. Jag är nästan lite förvånad också, men det är bara att tacka och ta emot när de kommer. Du är i kanonform. Ja, det känns väldigt bra. Det känns väldigt bra under en längre tid. Men det känns ändå som att det finns lite till att ta på, så att jag hoppas att det kan komma de närmaste veckorna. Vad hade du för känsla i hoppet när du gled över? Jag minns inte så mycket av det. Jag vet att jag hade tre steg kvar och sen så låg jag i madrassen och bara skrek. Däremellan minns jag inte speciellt mycket, men jag vet att det lyfte en hel del. Känslan med över 10 000 publik, Globen? Ja, det var helt fantastiskt. Det var sånt vanvettigt tryck där nere, så att det är underbart att tävla ens när då. Dödsfallet i basketligan blev en veckaklocka för idrottssverige. Redan idag startade innebandyklubben Älvstranden i Göteborg ett testprogram. Du har ju inte så mycket hår heller att vara rädd om. Ja, jag brukar råka i Agassi, vet du. Råka av bröstet. Ett vilo-EKG kostar ungefär som en slutspelsbiljett i ishockey, runt 300 kronor. En billig livförsäkring. Men för Magnus Augustsson är det första gången han hälsotestas under sin långa karriär. Aldrig tagit ett EKG, när jag aldrig gjort. Utan det de testerna man gör är ju enligt fysiska. För att springa VIP-test och Cooper-test liksom, för att testa sin kondition då. Så att man aldrig liksom gått in på hälsan på det här sättet. Så att, och det är ganska underligt egentligen. Med EKG kan man konstatera en förmodad hjärtsjukdom. Så det är då, är han laddad. Kurvan studeras sen av en kardiolog, en hjärtläkare. Idrottsmannen får fylla i ett frågeformulär. En undersökning som tar knappt 10 minuter. Vi vill inte hamna i alla fall i en sån situation som det har varit nu de här senaste tillfällena. Och då var vi beredda att satsa fullt ut på det här. Men det handlar ju i slutändan handlar om mycket pengar. Innebandy är en sport som inte har så jättemycket pengar. Och jag tycker, kan vi visa och gå i bräschen för det, så känner vi oss stolta för det.
Han har fortfarande elitserierekordet. Under 7 säsonger för Luleå höll Jarmo Myllys nollan 35 gånger. Ikväll var han tillbaka igen, nu i HV71. Och vilken Myllys-effekt det blev. HV spelade fyndigt och inspirerat. 1-0 redan efter 5:41, Johan Davidsson. Myllys gjorde vad han skulle minst. Jonas Ersbjörn snuvade och direkt på det. 2-0, Per-Åge Skröders styrning på Jämtins skott. Och när Frölunda fick läget, ja då stod Myllys där i vägen, såg du säker ut som helst. HV trömmade på i den andra perioden, Kalle Salstedt, 3-0. Allt medan hans målvakt spred trygghet omkring sig. Husko gjorde 4-0 och här kommer det elegantaste, Hassinen och Salstedt, 5-0. Så grant kan det göras. Men nollan fick inte Jarmo Myllys hålla. Tommy Kallio i sista perioden. Och Magnus Kahnberg hittade också rätt. Hans 32:a för säsongen tangerar Huselius målrekord i Frölunda. Matchen slutar 6-2 till HV. Stefan Liv kan rehabilitera sig i lugn och ro. Jarmo Myllys hålla. Hur smart är värvningen av Myllys? Där visade ju HVs ledning den mesta klass som också laget har visat nu. De har mentalt klivit ett steg till och gjorde det här trots att de med råge hade klarat en slutspelsplats. Och det var smart för att målvakter håller länge. Pekka Lindmark visade det, Hasek, Roa. Så Myllys såg idag precis lika bra ut som tidigare. Han lever efter filosofin, om inte jag tog pucken hade ingen annan gjort det heller. Så han har det där i sig. Vad saknar svenska mästarna? Jag tror faktiskt att, kanske inte den här matchen, men på något sätt kommer de sakna Conny Evensson. Man tappar inte Sveriges bästa tränare utan att det märks. Det är en värre förlust än om man förlorar bästa spelaren i några matcher. Okej. Okay. Jarmo Myllys förra svenska klubb, Luleå, har usel borta statistik. Vad är det med bortaplan och Luleå? Nej, vi bevisligen har ju varit alltså, riktigt urusla i år. Och, men samtidigt... Man får slå bort det lite grann. Jag menar, nu är det som en ny start här för oss och vi har gett oss fasen på att vi ska vinna borta också. Det måste vara om vi ska vara med och kriga för ett slutspel. Ja, Luleå är i en egen klass på bortaplan. 2-3 poängare hittills. 11 poäng på bortaplan. Idag blev det en kamp mellan två lag som vill slippa kvalserien. Serielunken är över. Det tog 2:52. Sen hade Luleå gjort 1-0. Nyslovaken Richard Kapusch i sin 8:e match för Luleå. Men Joa Linds skridsko kvitterade till 1-1. Det hade funnits klarare målchanser om man säger så. I andra perioden tog det 46 sekunder. Jonas Nordqvist till Richard Kapo som gjorde sitt och Luleås andra mål i matchen 2-1. Han tekar bäst i elitserien men avslutningarna duger dem också. Och på tal om tekning, 12 sekunder senare kvitterade Södertälje igen 2-2. Joa Lind backhand den här gången. Bert Robertsson vaket till Robert Döme som får Åkerströms klubbspets i ansiktet, straff. Södertäljes Joakim Eriksson. 3-2. SSK ledde för första gången. Alla mål var inte lika snygga. Luleå bökade in kvitterien. Magnus Nilsson var sist på pucken. I ensamt majestät i slottet gjorde Johan Tellström 4-3 och Luleå hade vänt. Ja, men jag tycker jag visar nu alltså om starten här att vi kommer att vara leka med under resten av säsongen. Jag tycker det ser bra ut nu. Sen är det ju för sig en period kvar. Men... Just det, där SSK hittade ny energi. Först 4-4 och sen 5-4 Jan Hoko. Södertäljes första 10 i tredje magnifika. Men en fladderpuck innebar 5-5 förlängning som var mållös och sen straffar. Titta på den här. Jajamensan, Luleå vann och fick med sig 2 poäng. Eftersom Daniel Henriksson räddade 2 straffar. SSK Luleå 5-6. Djurgården Brynäs 2-1. Frölunda över 71 alltså 2-6. Färjestad Leksand 5-2. Linköping Modo 2-1 efter straffar. Malmö Timrå 3-2 efter straffar. Och Södertälje Luleå såg 5-6 efter straffar. I tabellen då, inga placeringsförändringar, men Malmö förbättrade läget gentemot Södertälje något. Och det var en av många saker som hände när det gällde hur lagen närmade sig varandra. 6 omgångar återstår att spela. Hur blir det med EM och Anders Svensson? Hans skadade ledband undersöktes i Göteborg idag. Det är bra också. En duell med Givert och Silva står det. Jag förnedrar honom och så kapar knät på mig.
En kapning som skadade ledbandet i vänster knä. Idag fick han diagnosen. EM-slutspelet är inte i fara. Ledbandet är delvis av. Så att det blir rehabilitering ett tag. Sen får vi se hur lång tid det tar. Det kan ju ta upp till 6 veckor. Men vi får hoppas att det går fortare än så. Det är frustrerande naturligtvis. Jag menar, det var nog länge sedan jag var i så bra form som jag har varit nu. Fysiskt och även spelmässigt har gått riktigt bra det sista. Så att, men det finns ju inget som säger att det inte kommer fortsätta så. Jag menar, nu kan jag liksom hålla igång hela tiden i stort sett och med rörligheten och göra det som jag kan utan att belasta knät för mycket. Så att, sen kan det vara skönt att också få en vila. Det har ju varit mycket träningar. I England har vi ju ingen ledighet över jul och där, så det har ju varit länge sedan man var ledig. Så att vi får se det som en liten ledighet. Men klart det är tråkigt att vara skadad, men så är det. Det kunde ha varit värre. Två mål av brassen Juninho gav Middlesbrough rätt förutsättningar att skrällvinna borta mot Manchester United igår på Old Trafford. United reducerade genom Rudvall Nistelrooy. Giggs kvitterade med halvtimmen kvar, men avgörande målet gjorde Middlesbrough genom Joseph Désiré Job ifrån Kamerun. Ett mål som kanske avgjorde titelstriden. United utan avstängd Rio Ferdinand läcker bakåt. Och i tabellen så är Manchester United på väg åt fel håll. Nu 5 jobbiga poäng efter Arsenal. Sverige har fått en världsmästare idag. I junior-VM i Maribor så vann Hans Olsson Super-G-tävlingen. Ett nytt svenskt alpinhopp har alltså tänts. Och den sista sportnyttsändningen kommer i 24:00, 22:30. Vi säger tack för oss.